Rulltrapporna på Flemingsbergs station är fortfarande ur funktion. Detta medför problem för resenärerna men framför allt för pensionärer och funktionshindrade. Ja, det är ju skandalöst när man är rörelsehindrad betingat att de stänger båda samtidigt. Alltså. Det är ju inte acceptabelt. Huddinge kommun ansvarar för att rulltrapporna ska fungera. Peter Holm, projektledare på gatu- och parkdriftsavdelningen, säger att det är ett stort maskinhaveri på ena trappan och att det lär ta 4 till 6 veckor att få det klart. Mittentrappan beräknas vara klar redan idag. Hur var det att ta sig upp idag? Ja, det var tungt. Jag fick hjälp av ett gäng här.